Vi befinner oss idag i San Pedro del Pinatar som är ett litet samhälle ungefär 30 minuter söder om Torrevieja. Här finns all slags service och möjlighet att bada såväl i Medelhavet som i Mar Menor. Vi ska kika på en fin takvåning. Vi tar oss en trappa upp så har vi en balkong här framför ytterdörren. Vi kommer in i vardagsrum och kök som ligger i en öppen planlösning, väldigt ljust och luftigt. Bakom mig sen så har vi bostadens bägge sovrum och bägge badrummen. Det ena badrummet är ensuite från master bedroom. Från sovrum nummer 2 tar vi oss sen upp på takterrassen. Till bostaden hör även det här gemensamma poolområdet. För mer information, tveka inte att kontakta mig på Skandiamäklarna. Välkommen!